spent på hur denne kommer att bli, men vi är väldigt stolta av filmen då. Thea Vistendal, vår regissör, hon är ett otroligt visuellt talent. Direkt från Sundance till att inviga Göteborg Filmfestival. Hur är det att vara Thea Vistendal just nu? Det är väldigt gøy. Det är väldigt stas, väldigt kul att få lov att visa filmen runt omkring i världen och inte minst i Göteborg. Hej och hjärtligt välkomna filmälskare och vänner till den 47:e Göteborg Filmfestival.